Hur ser ut framtiden för Sannex? Ja, men med det sagt så tror vi ju såklart på framtiden. Vi kommer att välja i framtiden att spela lite mindre för att vi vill kunna vara... alltså pandemin har ändå lärt oss att spela så mycket som vi har gjort är ingenting som vi vill göra i framtiden, utan vi kommer att spela lite mindre. Vet inte exakt hur mycket, men istället för 130 spelningar blir det kanske 50, 80, 100. Och så vill vi kunna egentligen göra vara ännu bättre per spelning. Så att sen kommer det släppas skiva snart. Och låten All Inclusive som vi var med i dansbeställa. Ja, den var faktiskt jävligt bra. Jag tyckte om det. Bilen den är packad med tak, det kan och allt. Den går ju jättebra, så vi hoppas på att det blir en sommarhit.